för att ni liksom ska få en liten bild av vem jag är och vad jag har gjort under de här åren så kommer jag lite kronologiskt berätta om olika platserna där vi har varit och befunnit oss med Lean Living. Det är 8 olika platser, men jag kan börja med att säga att UFO-året förändrade hela mitt liv. Ni har säkert själva antingen tonåringar hemma eller att ni känner någon tonåring, eller ni har ju faktiskt själva också varit tonåringar. Känner igen den här känslan av att man är lite vilsen. Man har ju inte alls någon aning om vad man vill bli. Är det någon som känner igen sig i det? Har haft det någon gång i livet kanske. När jag var 15 då så höll jag på att dansa och så bröt jag armen ganska kraftigt. Så att jag har inte full rörlighet. Och då kan man ju inte bli dansproffs på elitnivå. Så jag fick ju lägga av den där drömmen med att bli liksom världens bästa dansare. Och så kändes det som att alla visste vad de skulle bli. Det kändes som att alla visste att jag ska bli läkare, jag ska bli pilot, jag ska bli aktie- och börsmäklare och allting. Och jag hade ingen aning. Sen kom då UF-året, tredje året på gymnasiet, och det var dags att driva UF-företag, vilket jag hade sett mycket fram emot. Ni vet ju alla vad det är, det är att man får chans att driva UF-företag, eller ett riktigt företag på skoltid. Och då var det dags att komma på en affärsidé, och ja, många på Gotland väljer ju lite så här Gotlandsanknytning, typ Gotlands läsk och Gotlands bröd och Gotlands filt, allt bara för Gotland är ett starkt varumärke. Så vi tänkte att vi gör någonting annat. Och av en slump så kom vi in på lin. Linnelakan. Och det låter ju inte så här supersexigt när man är 18 år och liksom får höra om linnelakan. Jag tänkte ju mest på medeltidsveckan som är på Gotland och alla de här människorna som går runt med särkar och har linnesärkar på sig. Och det kändes ju inte jätteinspirerande. Men vi började i alla fall få upp intresset för det här och kunde även se där 2013 att det började diskuteras mycket om hållbar konsumtion. Inte lika mycket som det gör nu, men det började verkligen diskuteras om så här hållbara material och vad man ska tänka på, vilka material är bättre och sämre. Och vi fick ju förstå att lin kräver ju bara hälften av den bevattning som bomull kräver i samma kvantitet, till exempel. Och så vill vi även ta tillfälle i akt och tjäna lite pengar. Och vi tänkte så här att alla ska ändå sova i någonting, så varför inte bara sälja linnelakan? Så då var det dags att hitta en leverantör. Och först ville vi ha i Sverige. Men insåg att vi inte är så bra på lin i Sverige. Vi har inte riktigt den kulturen. Så då sökte vi oss till Baltikum och började liksom ringa, mejla och Google Translate på estniska. Och ni som har gjort affärer med Baltikum, de är inte alltid de vassaste på engelska. Så det var rätt svårt att komma fram. Men till slut fick vi ett svar från en fabrik som kändes trovärdig. Men vi visste ju inte, vi kunde inte säkerhetsställa att det inte var några kids som satt där och sydde lakanen. Så vi bestämde oss för att ta oss dit. Så vi hade ju inga pengar och det var ju det som var problemet. Så då ringde jag till marknadschefen på Tallink Silja och sa det att hej, vi är ett UF-företag, vi har inga pengar, ni har en färja, vi behöver åka till Estland, så hur kan ni hjälpa oss? Ja, och då sponsrade de oss helt enkelt med en resa över till Tallinn. Och för att göra en lång historia kort så kom vi fram till den här leverantören, fick ju gå igenom hela fabriken och allting såg bra ut. Och sen dess har de varit vår fabrik och vi är idag deras största inköpare. Kommer komma in på det mer sen. Men framförallt under UF-året så kände jag att jag ska ju bli företagare. Det är det här jag ska bli. Jag är bra på att sälja. Att få sälja en produkt som man verkligen trodde på var ju helt fantastiskt. Och man blev liksom erkänd för någonting, att man var bra på någonting på riktigt. Skolan är ju ganska mycket så här, gör rätt eller gör fel och liksom, ja, jag har aldrig riktigt passat in i den där skolmallen. Men under UF-året så blev man liksom erkänd av vuxenvärlden. För tro mig, det är stor skillnad på att vara skolungdom och på att vara vuxen. Och att få bli erkänd av vuxna människor, det var ju hur häftigt som helst. Eller hur? Du kan ju hålla med mig, du har precis drivit UF-företag nästan. Ja, så jag helt enkelt då, min resa började på Bredgatan 2A i Visby. Där jag startade min enskilda firma. Hade ju ingen aning om vad jag höll på med, så jag googlade liksom vad är moms, vad är skatt och vad är allt det här. Skaffade ett bankkonto och byggde ihop en egen e-handel. Tog hjälp av min kompis Agnes som fotade mina produkter. Vi hade ju liksom snyggt här, vit bord och vit vägg och allting. Så det var ju proffsigt då tyckte vi. Och jag tvingade ju på min släkt och mamma och pappa och vänner att köpa linnelaken. För jag investerade ungefär 10 000, köpte in grejer, sålde, fick in ännu mer pengar. Köpte in mera grejer och höll på sådär, ni vet, bygga liksom, organiskt. Och de få ordrarna jag fick in satt jag här och paketerade på golvet. Och sen gick jag iväg till Coop och Ica och liksom skickade iväg dem i sådana här blå boxar. Så det var ett jäkla härjande.
När jag hade drivit ungefär ett halvår så började jag liksom tvivla på mig själv väldigt mycket. Och kände så här att, vad fan håller jag på med? Alla mina vänner, jag kan ju säga att det var ingen annan som drev företag. Och på helgerna när de var ute och festade eller de var ute och backpackade eller gjorde andra saker. Nej, men då antingen satt jag och jobbade på kvällen eller så var jag tvungen att jobba dagen efter. Så man kände sig väldigt ensam och började verkligen ifrågasätta. Och många vuxna i min närhet var ju så här, ska du inte bara lägga ner det här projektet och skaffa en utbildning eller slappna av lite grann. Gör någonting kul, åk till Bali och sådär. Men jag har inte varit intresserad av det. Och så fick jag då en dag upp på Facebook att man kunde söka Anders Wall-stipendium. Och jag var ju så här, wow, det här är ju häftigt. Tänkte att det här är absolut inte möjligt. Jag menar på sin höjd omsatte jag kanske någon tusenlapp i månaden. Och hade ju mitt lager var liksom i min garderob här borta. Och, ja, det var verkligen ett garderobsföretag. Jag hade ingenting. Men jag skickade in ansökan och för att göra en lång historia kort där också då, så kom jag på intervju. På Östermalm i Stockholm, Storgatan där, Näringslivets hus. Och ett par månader senare så fick jag då svaret att jag hade fått stipendiet. Och det var verkligen en riktig vändpunkt i mitt liv att få bli erkänd för någonting som jag gjorde, att det var bra. Och då var det inte att de kanske såg det som det var just idag, men de kunde ju se min drivkraft, vad jag ville framåt, vad jag hade för planer. Och det var ju det som jag tryckte på, att nu är det ju så här, men jag vill ju dit. Och att få bli erkänd på det sättet, det gav mig verkligen den tro på mig själv att fortsätta utveckla businessen till vad det är idag. Så det jag gjorde då, jag omvandlade ett aktiebolag såklart först. Sen skaffade jag ett eget butik eller slash kontor och lager på Hästgatan 5 i Visby. Det var inte en butik, det var ett hörn. Jag hyrde in mig så här 5 kvadratmeter i ett hörn som var min lilla area. Men det var i alla fall bättre det än att vara hemma. Och under den här tiden då så började jag även få nya försäljningskanaler. Utöver att ha en e-handel som jag såklart gjorde mer professionell. Så hade jag då även butik och jag började även sälja in till hotell och restauranger som ville jobba i grejerna. Jag började då designa egna kläder. Jag har ingen designutbildning, men man lär sig ju liksom efterhand och så tar man hjälp av rätt personer och sen så kan man gå då från idé till verklighet. Och den här skjortan som jag designade då 2015, den har vi ju nu sålt i tusentals exemplar av runt om i hela världen. Så det har blivit vår absoluta bästa försäljningsprodukt. Sen 2016 så hände det lite saker i mitt liv. Det tog slut med min dåvarande relation. Och när man är liksom lite deprimerad eller ledsen så är det lätt att falla för grupptryck. Och då var det återigen det här med att du kommer inte komma någonstans utan en akademisk utbildning. Så det är lika bra att du bara hoppar på det där nu. Och jag tröttnade på att ständigt få höra det där liksom från omvärlden att du borde göra si och du borde göra så. Så jag bestämde mig för att ja, men då testar jag då, att studera och driva bolag samtidigt. Så jag sa upp min lägenhet och min butik och sa till mina föräldrar att ni har ju lite rum över hemma. Så kanske jag kan låna dem och ha mitt lager där. Max ett år medan jag liksom testar på hur det är att bo och jobba och driva bolag i Stockholm och studera. Sagt och gjort, så in med alla grejerna hos min familj i Visby. Jag flyttade till Stockholm och började studera ekonomi. Och det här var nog mitt absolut mest intensiva år någonsin. För den här paradoxen att vara student med allt vad det innebär och samtidigt vara guldmedlem på SAS och flyga så pass mycket som jag gjorde, det gick liksom inte riktigt ihop sig. Så jag studerade ju mycket på dagarna, jag fick högsta betyg på alla tentor samtidigt som Lean Living växte i raketfart för att vara i den storleken som det var. Så här såg det ut hemma hos min familj mest hela tiden. Det är lite mörka bilder kanske, men det var liksom paketering bland matlagning och DHL backa in med sin bil varenda dag. Paket travar utanför dörren och så här höll jag på. Och det var en dag på pendeltåget på väg hem från skolan som jag bara kände att det här är inte hållbart. Det här är ju inte hållbart någonstans, alltså för min personliga hälsa. Att sitta och ha tentor och driva företag och jag behöver inte bevisa för någon annan nu, utan jag har insett själv att om det är någonting jag lär mig från så är det att driva företag. Jag kände alltid någon sorts tomhet efter att jag fått tillbaka en tenta och fått högsta betyg att jag blir inte riktigt glad för jag känner att det här tar ju tid ifrån mitt företag.
Så jag bestämde mig för att skolan finns ju alltid kvar. Företaget växer nu, så det gäller att haka på det tåget. Så då infriade jag mitt löfte till mina föräldrar och skaffade en egen källarlokal i Stockholm på Pipersgatan. Och jag minns så väl när jag tog den där bilden. Jag var så jäkla stolt. Hade varit och köpt lagerhyllor på Bauhaus och liksom hade ett eget kontor och lager. Är det någon här som har jobbat i en källarlokal? Ingen. Jag kan säga att det är både det värsta och det bästa jag någonsin har gjort. Det värsta för att det är verkligen riktigt, riktigt tradigt att gå ner i en grotta varenda dag och jobba. Det finns liksom inget så här yttre distraktioner att titta på. Här kan man ju titta ut lite grann. Det är lite som händer utanför i alla fall och kan liksom få en att tappa fokus lite grann. Det var inte så kul att jobba där, men det bästa för att jag fick så himla mycket gjort. Och jag verkligen dedikerade hela mitt liv kan man väl säga till det här företaget. Så under 2017, jag flyttade in i september och i november såg det ut så här. Då hade jag omsatt 1 miljon på 2 månader. Så under 2017 omsatte vi 2 miljoner och gjorde 250 000 i vinst. Och då blev det verkligen ett kvitto på att ju mer jag jobbar desto mer händer ju såklart. Så nu ska jag bara dra på lite grann. Efter det så investerade jag i min första butikslokal i Stockholm på Tomtebogatan 34. Köpte då helt enkelt ett kontrakt, vilket jag aldrig kommer göra igen. Men det är en helt annan historia. Förlorade 500 000 på det. Men det här var i alla fall en riktig vändpunkt också. Att liksom äntligen få skapa Lean Living i sitt rätta element. Där vi då kan ha en dynamisk handel på en plats. Där vi har butik, där vi har kontor, lager och e-handel. För det är här alla våra kunder möts. Det är privatkunder, det är businesskunder, det är hotell och restauranger som kommer att få se Lean Living så som det är. Det funkar ju liksom inte i en källarlokal, utan det behöver ju vara lite mer attraktivt. Här är bilder från invigningen, det är därför det är så mycket ballonger. Men det var en lokal på 70 kvadrat som var helt nyrenoverad precis i våran stil då. Och vi började utveckla företaget ännu mera. Och vid det här laget så anställde jag även min första medarbetare. Och det här trodde vi var drömmen, att bo i Stockholm och ha allt det här och bo i en fin lägenhet i Vasastan, men det visade sig att det inte var det. Men det kommer jag komma in på mer sen. Så vi flyttade i alla fall från Stockholm, skaffade en sommarbutik i Visby och vi skaffade även en sommarbutik i Djurgården. Jag tror att det var Niklas var och besökte den i somras. Var det någon annan som var i Djurgården i somras? Nej, det här, Djurgården är i alla fall, vad ska man säga, det är en turistort på Gotland, på östra Gotland som årligen besöks av väldigt mycket turister som har pengar och som gillar kvalitet kan man väl säga. Så vi hade butik i en gammal bilverkstad som bara har stått och förfallit i 15-20 år. Där tog vi bara in våra moderna möbler och produkter och i somras då så omsatte vi 2 miljoner på 2 månader. Med våra produkter. Och nu kommer vi fram till nutid. För några veckor sedan tog vi även en lokal på Adelsgatan 23 i Visby. Som är då 100 kvadratmeter bas för Lean Living och alla våra element. Alltså försäljning mot privat, företag. Och där vi även sköter all paketering och bemanning själva. Så frågan är då, varför står vi med egna butiker? Varför har vi inte en distributör som sköter allting? Varför har vi inte liksom en tredjepartslogistik som sköter all våra pack och plock? Det hade ju varit lite enklare kanske. Och nu ska vi komma in på vår hållbara strategi. För det första har vi valt att ha en produktion som ligger oss nära. Som ligger i Estland. Vi hade ju kunnat valt att ha en produktion som låg längre bort. För att få betydligt lägre inköpspriser. Men det är inte aktuellt för oss. I Estland är det en fabrik som är, de är 50 anställda, varav 25 jobbar i produktionen. Allt vårt lin odlas ekologiskt i de östra delarna av Europa. Allting i den här fabriken sys för hand och görs för hand. De har symaskiner, men det är liksom ingen massproduktion i den här fabriken, utan det skärs för hand med stora knivar. De syr för hand, de kontrollerar varenda produkt för hand. Och sen 2017 har vi varit den här fabrikens största inköpare. Nu har jag med bara en graf från 2017, men våra inköpare har alltså ökat ganska rejält för varje år.
som har gjort att de sedan 2017 har kunnat anställa ett par extra sömmerskor i den här fabriken som bara är Lean Living Designers. Och det är för mig hållbarhet. Och kunna hjälpa ett land som är i behov av export och kunna få dem att liksom växa tillsammans med våran business. Och det är också det som gör att vi kan ta det priset som vi gör för våra produkter. För hade vi köpt in från en massproduktion i Asien som inte alls har samma kvalitet, som inte, där inte produkterna kontrolleras, då hade vi inte kunnat ta ett påslag kan ta vi mellan 1300 och 5500 kronor för. Och det är vad våra kunder är beredda att betala för att vi kan erbjuda den här kvaliteten på produkterna. Och vi har också en helt transparent produktionskedja, vilket jag tycker är viktigt och vilket de allra flesta av våra kunderna begär. Det är det de betalar för. Så varför har vi då valt att tacka nej till kedjor? Ni kommer inte hitta oss på Åhléns, ni kommer inte hitta oss på Jotex, Ellos, Sova.nu och allt vad de här heter. Och det finns lite olika anledningar till det. Ganska tidigt i min karriär, eller vad man ska säga. Jag tror att det var år ett, eller ja, vi hade drivit ungefär 1,5 år, så fick vi ett par olika återförsäljare. Och jag ska nu jämföra två olika för att beskriva vad jag menar. Vi fick en återförsäljare i Bursvik. Det här är längst ut på södra Gotland. Typ 10 mil från Visby. Här är en kvinna som driver en butik året om. Och hon ville bli inköpare av Lean Living. Jag tänkte att ja, men det är lite idyll och sådär, får finnas på södra Gotland. Samtidigt fick vi två återförsäljare i Stockholm. En på Riddargatan Östermalm. En på Grev Turegatan Östermalm. Och jag tänkte att det här är ju guldgruva. Här är ju vår målgrupp. De här har pengar. De kommer köpa från oss. Här kommer liksom vårt företag att explodera. Och jag tänkte att det här blir väl lite sådär. Vi får väl se. Sanningen är att vi sålde ingenting på Östermalm. Inte en enda skjorta sålde vi där. Inte ett enda påslakan. Gimbri. Hon säljer hundratals skjortor varje år. Och de kostar 980 kronor styck. Och det säger ju någonting. Om produkterna och vart de ska finnas och vart de inte ska finnas. Samtidigt i samma veva började jag gå runt i de olika kedjorna. Jag gick ofta in på Åhléns, jag gick in på NK, jag gick in på alla de här butikerna och frågade personalen. Du, det här linnelakanet, vart är det linet odlat någonstans? Vart har det där producerats någonstans? Vem har designat de där plaggen? Tror ni de kunde svara på det? Nej. Det kan vara jätteduktig personal som jobbar i de här varuhusen. Men de har inget som helst säljintresse i just mina produkter. För de har ganska många varumärken som de ska ha koll på. Och det här fick mig verkligen att förstå att det handlar inte om vart vi finns med våra produkter. Utan det handlar om vem det är som säljer dem och vad de har för värderingar. Våra konsumenter, alltså vår målgrupp, de handlar inte bara en produkt längre. Utan de handlar en känsla som de vill förlika sig med och som de vill bidra till. Det är inte bara en fin produkt på hyllan. Och vi har verkligen inget intresse av att stå med våra produkter i de här fina varuhusen och bara bli hyllvärmare. Det som vi också ser ja, var och varannan månad, det är ju sånt här. Var och varannan vecka eller dag skulle jag säga. Butiksstöden växer och klädmärken dör och rabattcheckar skickas ut hejvilt till oss. Bara på vägen hit så fick jag ett sms från en större kedja som hade 40% rabatt på utvalda varumärken och ibland är det 30% rabatt på allt. Och det här var en kommentar som vi fick från en av våra återförsäljare i våras. Att de ville verkligen köpa in från Lean Living. Men vi måste först sälja ut vårt lager från ett visst varumärke. Och trots att de har 80% rabatt har de svårt att bli av med sakerna. Och det är helt befängt. Så ska det inte vara. Och det kan jämföras med, vi hade en utförsäljning i oktober innan vi skulle då flytta till vår nya lokal. På Kung Magnus väg i Visby en höstdag, klockan 8 på morgonen så hade vi 100 meter kö för vår utförsäljning på lilla Gotland. Och det som är lätt att göra när man är ett litet företag, min stora dröm när jag startade Lean Living, det var ju att komma in på de här kedjorna. Det var ju liksom som att då har man ju lyckats. De har ju lyckats med sitt varumärke och liksom få finnas på så många ställen som möjligt. Men det är nog väldigt lätt att bli ganska uppäten av de här stora kedjorna som kommer och pressar priser, pressar marginaler, ställer krav på vad det ska vara för färger, vad det ska vara för modeller. Och vi konsumenter sätter det i system att inte handla
utan att ha fått en rabattcheck. Det är nästan som att göra en dålig affär om du handlar på Åhléns och inte har 20% rabatt. Och så ska det inte vara. Vi har ju nästan aldrig några rabatter med Lean Living. Och våra kunder är ju samtidigt beredda att betala för det här, för de hittar inte någon annanstans. De kommer inte hitta våra produkter på kedjorna som många av våra andra konkurrenter finns. Till exempel Dirty Linen. De har för övrigt blivit uppköpta nu av ett av Sveriges största linneföretag. De finns ju hos Royal Design, Sängvaruhuset, Rumpkött, Ellos, Åhléns, Hemtex. Det funkar inte för ett litet företag om man ska slå sig fram. Det som däremot har hänt, det var att jag ganska snabbt insåg att det finns våra businesskunder har ju blivit en ganska stor försäljningskanal för Lean Living. Och istället för att visa upp att vårt varumärke är mycket värt genom att finnas på de här stora varuhusen, så gör vi det istället genom att finnas hos väl utvalda återförsäljare och hoteller och restauranger som sedan långt tillbaka har ett välkänt varumärke och som jobbar med hållbarhet. Och genom att de jobbar i Lean Livings grejer så ger ju det oss ett erkännande att det vi gör är av bra kvalitet. Och här är då en kund som vi fick in i våras. Jättehärligt att jobba i de här sköna linneklänningarna som vi har här på Ystad Saltsjöbad. Och vi springer runt mycket i dem och det känns jättebra. Jag får även beröm för våra fina klänningar och våra gäster. Ystad Saltsjöbad, ett av Sveriges, tycker jag, finaste spa-hotell som har funnits sedan 1800-talet, jobbar i Lean Livings klänningar. Och det gör de för att de vill jobba i kläder som de inte kan hitta på kedjorna. De vill jobba i kläder som de kan stå rakryggade i, vart de har producerats, hur linet har odlats. Och allt det här kan vi garantera till dem. Och nu är vi även i dialog att de var med och får köpa in till hela deras, de ska bygga om hela sitt hotell. Så att tack vare att vi inte finns med överallt så är vi nu och gör en ganska stor upphandling tillsammans med Ystad Saltsjöbad. Vilket är superkul. Det här känner ni till. Eller hur? Absolut. Det var lite roligt. Det var i januari i år som det kom in en kvinna i vår butik i Stockholm. Det var då min kollega Lina som tog emot henne. Jag hörde liksom hur hon kom in där och sa det att hej! Vi har nu länsat hela marknaden. Vi har köpt alla linneskjortor som går att få tag i. Och vi har spilt på den och vi har dragit i den och vi har tvättat den. Och vi har gjort allt med den. Och den som håller genom alla tester är eran. Så vi skulle vilja jobba i den här skjortan. Och Lina var så här, vad kul, vad roligt, vad är ni för företag? Hon hade för övrigt på sig en keps där det stod Absolut Vodka också. Men så Lina tog emot så här lite uppgifter och kom in till mig och sa att du, det är några som skulle vilja jobba i våra skjortor. Det är någon typ restaurang, jag vet inte riktigt var det var. Och jag bara, vad kul liksom. Har du deras organisationsnummer eller? Ja, gick jag in. Pernod Ricard. Jajamän. Det var ju ett litet företag. Och så fick vi ju då förstå att Absolut Company, det här är ju rätt häftigt. Jag undrar om ni kanske har varit där. De har ju hela sin produktion i Åhus. Där de producerar 126 miljoner flaskor varje år. Absolut. De exporterar ju 96% tror jag att det är. De har nu byggt upp som ett showroom, fast det är ett helt hus. Intill deras då fabrik. Där de har lunchrestaurang. Där de har guidade turer. Och där de helt enkelt har värdar. Där som helt enkelt berättar om Absolut och liksom dess framkomst. Hur han Smith grundade det här på 1800-talet. Vilket för övrigt är en jättehäftig historia. Så där jobbar nu hela personalen i mina egendesignade skjortor. Dels för att de har bra slitstyrka, men också för att vi inte finns överallt. De vill inte ha en skjorta som går att hitta på de större varuhusen, utan som de också kan stå rakryggade och jobba i. För att de här jobbar väldigt mycket med hållbarhet och lokala bönder och allt vad det är. Så att det är otroligt kul. Surflogiet, ett annat sånt ställe på Gotland. Jättefint.
Jobbar i våra skjortor och morgonrockar. Fotografiska i Stockholm har våra servetter. Ja, det är några att nämna. Och att finnas på de här fina ställena som har funnits och har sån historia och som jobbar så mycket med hållbarhet, det hade aldrig varit möjligt om vi hade gått på det här spåret att finnas precis överallt. Vi har inte bråttom med Lean Living. Vi behöver inte finnas överallt. Vi behöver inte omsätta mest pengar, ta flest marknadsandelar. Utan för oss handlar det om att bygga upp ett gediget familjeföretag som kommer finnas över lång tid. Jag har en liten sån här idyllisk dröm att om jag någon gång i framtiden har möjlighet att få barn så vill jag gärna att de tar över det och kommer att driva vidare. Och det är då möjligt tack vare hur vi har byggt upp vår affärsmodell. Något annat som blev då möjlighet, det var ju då Lean Living House. Jag har ju alltid haft en liten dröm om att starta ett eget hotell. Dels för att jag själv älskar att bo på hotell och för att vi säljer ju mycket till hotell och restauranger. Och då kändes det givet att vi också ska ha ett eget hotell för att påvisa att det går att ha linnelakan i sina verksamheter istället för bomullslakan och frité och alla sådana material. Så det här blev då verklighet förra året. Det här är ett hus som ligger på Klosterbrunnsgatan i Visby innerstad, precis vid Sankta Karin Ruin, Stora torget. Så Sankta Karin Ruin ligger liksom på våran trädgård. Och det här hyr vi ut till företag och privatpersoner som vill ha ett litet alternativt boendesätt och inte vilja bo på traditionella stora hotell. För det är också något som jag har märkt att vår målgrupp som då har lite mer pengar och som har den möjligheten att få välja lite mer vart de vill ha semester och vart de vill bo och sådär. De väljer gärna att bo på lite mer unika boenden, butikhotell eller vad man ska kalla det, för att få den här känslan. Istället för att bara kliva in på ett klassiskt hotell med liksom, där allting ser precis likadant ut, så vill de istället bo på ett ställe där de får någonting mer. Och här får du liksom kliva in egentligen mitt i medeltiden på ett sätt, med ruinen, med kalksten, med allt vad det innebär. Och samtidigt få sova i våra lakan, våra morgonrockar, handdukar. Allting är Lean Living. Och samtidigt så jobbar vi bara med lokala företag på Gotland när vi jobbar med Lean Living House. Alltså trädgårdsarbeten, städning, vart vi köper in de övriga möblerna ifrån och sådär. Så där försöker vi verkligen jobba lokalt. Och det har varit fullbokat sedan i april. Vilket är superkul och flera sommarveckor är uppbokade framöver. Och jag tror vi kommer få se mer och mer av sådana här hotell. Och därför så tänker jag att Lean Living House blir som ett form av show hotel. Att visa upp för andra hotellkunder att det går att jobba med Lean. Ett sådant exempel är Lidö. Ligger utanför Norrköping. Som är med ett projekt som heter Zero Island. Så de försöker ju bli självförsörjande. Och här har de också bara Lean Livings lakan i de olika boendeformerna. Tälten och allt vad det är. Och genom de här olika platserna, absolut, Ystad, Lidö, fotografiska, så får ju vi väldigt mycket kunder, självklart, som vill ha de här produkterna. Och då spelar det ingen roll om de handlar i butiken eller om de handlar på e-handeln, för att vinsten kommer ju ändå in till oss. De kommer inte istället gå att handla de här grejerna på Åhléns eller Jotex, utan de slussas ju in till oss, eller de får utvalda återförsäljarna som vi har. Och bara för att avsluta lite grann så sa jag det att vi valde att flytta från Stockholm till Visby. Vilket många tycker är märkligt. Men sanningen är ju att vi trivdes inte riktigt så bra i Stockholm, jag och min sambo. Vi hade ju ett så här utåt sett perfekt liv, så som många, framförallt ungdomar tänker jag, har en dröm och en vision om att bor man bara i Stockholm innanför tullarna så är allting superbra. Men det var inte riktigt så för våran del, utan så fort som vi blev lediga så åkte vi ju antingen till Gotland eller upp till Åre och åkte skidor eller försökte söka oss ut i naturen. Och vi åt middag tillsammans kanske en gång var tredje vecka. Och det tycker inte jag riktigt är hållbart. Och ska man så mycket som arbete som jag lägger ner på mina företag, ska man ha den energin så är det, tycker jag, viktigt att man inte har de här yttre stressfaktorerna som finns mycket i storstäderna. Alla kanske inte blir påverkade av dem, men jag blir det i alla fall. Så genom att bo och leva på Gotland, vi har butik på Adelsgatan 23, vi bor på Adelsgatan 7. Så att ingen bil till jobbet för vår del.
så får man helt enkelt mer tid över dels till våran business och dels för annat som är viktigt i livet. För det tycker jag är viktigt att benämna, att jag kommer aldrig gå över lik för att få mina företag att växa. Utan jag ser mycket vinning i annat i livet som är väldigt viktigt. Och genom att man ger kraft och tid till sånt så får man också mer energi över till annat. Så i år så har vi nästan dubblerat omsättningen igen med Lean Living. Vi omsätter ungefär 5 miljoner kronor i år med våra företag och det ser ut att stadigt växa framåt. Det är så här vi kommer fortsätta att bedriva Lean Living för all framtid. Så det var nog allt. Ja, tack! Berätta lite om Lean, för det är ju ett speciellt material, det andas. Jag kan tänka mig att det är lite raspigt att ligga i, men det är säkert helt fel då. Men det andas väl och smutsar och stötande. Ja, exakt. Du är ju som en ren linnesäljare. Nej, men Lean är ju ett fantastiskt naturmaterial, så precis som du säger så är det ju temperaturanpassande. Och det är därför det passar så bra både som sänglinne och som kläder. För är det kallt så håller det varm och är det varmt så kyler det ner. Och sen är det smutsavstötande, så istället för att dra åt sig allting som bomull gör så stöter det ifrån sig. Och även bra om man har allergier så stöter det ifrån bakterier på ett annat sätt. Och just med torkning så torkar det ju verkligen på nolltid. Så blir det liksom en liten fläck på det och man behöver ta bort den så ja, torkar det verkligen på nolltid. Och sen blir det bara mjukare och mjukare med tiden. Det där är lite en fördom om att många tror att lin är väldigt raspigt och hårt att ligga på. Men det var lite förr i tiden när man inte behandlade linet. Nu är det ju enzymtvättat. Men förr så var det ju väldigt grovt och hårt och liksom, då var det inte så skönt. Men nu enzymtvättas ju det mesta. Men sen blir det mjukare och bättre med tiden. Har väldigt lång hållbarhet. Så att den här skjortan till exempel, det är nog en av de första som jag tog fram. Så den är ju ungefär 4 år gammal. Och linnelaken och sånt där, det är sånt som man plockar fram från mormors gamla sänglinne. Så det håller ju väldigt länge. Mm. Ja? Jag är lite nyfiken på hur du fattar dina beslut. Är det mycket mage eller är det mycket strategi? Du sitter och räknar på papper eller är det i diskussion med andra? Eller det klara för dig själv eller mycket? Nej, det är nog både och. Jag är väldigt så här strateg på många sätt även om man inte tror det. Jag har massa olika likviditetsbudgetar och mallar och budgetar som jag sitter med. Så det är dels det, men sen är det mycket alltså att vara ute på fält och få se hur det ser ut. Jag har ju inte pluggat mig till någonting utan jag har ju learn by doing. Och genom att göra det och ta kontakt och lära känna nya människor så lär man sig mycket. Så det är både och, men sen är det mycket liksom, diskussion. Jag har ju inte så många vänner att diskutera med, men jag har Valumni har ju betytt oerhört mycket för mig. Ge oss ett annat nätverk och genom att få nätverka med människor som är likasinnade så kommer jag framåt. Mm. Ja. Vilken del i det du gör är minst rolig? Ja, det är nog faktiskt... Upprepa. Vilken del är minst rolig i det jag håller på med? Men jag tycker inte det är så kul det här med... ekonomi. Samtidigt som jag tycker det är kul så tycker jag att det inte är kul. Att sitta och ta emot fakturorna och liksom hela tiden räkna och den här likviditetsstressen som man har när man håller på med stora inköp. Alltså det är inte kul. Jag vill ju helst bara affärsutveckla. Mm. Ja. Jag tänkte bara göra lite reklam. Jag har 2 skjortor. De är helt fantastiska. Särskilt sommartid. Alltså. De är... Ja, vad kul. Jag kan upprepa. Nej, men vad roligt att du är nöjd med dem. Mm. Ja, nej men vad bra. Vi ses ju mer under dagen om det skulle vara några andra frågor som dyker upp. Kommer hugga tag i lite mer.